Nej men hejsan! Vi ska nu kika på ytterligare en metodik för att skriva CSS-kod på ett bra sätt. Den här metodiken heter SMAX eller Scalable and Modular Architecture for CSS. Så SMACS är det som det kommer att handla om idag och vad är det då som utmärker just SMAX? Sättet att skriva CSS på. Till att börja med så smax modulariserar koden på ett väldigt, väldigt trevligt manér. Vi ser till att dela upp våran CSS i fem kategorier. De här fem kategorierna kommer vi att tjata ganska mycket om idag. Det handlar om Base. Det handlar om Layout. Module, State och Theme. Så de här fem stycken kategorierna ser vi då till att definiera upp vår stilmall i helt enkelt. Vi kan börja med att kika lite grann på de olika komponenter som då ingår i SMAKS. Vi har ett basblock där vi ser till att definiera de mer grundläggande elementen på webbsidan. Det kan röra sig om till exempel ja, de stora sakerna helt enkelt. Därefter så har vi en del som vi kallar för Modules eller moduler. Och det vi gör i Modules är att vi delar upp de här komponenterna i lite mindre och återanvändbara moduler helt enkelt. Så under Modules så hittar vi helt sonika saker och ting som är lite mer fingranulerat så att säga. Nästa del, nästa stycke, nästa kategori av saker som vi har i våran smacksfil är Layout-saker och eh, Inom layout-saken, ja den är väl kanske enklast att eh, greppa sig på. Under layout så ser vi till att eh, lägga allting som har med webbplatsens övergripande layout att göra. Sista är state eller våra tillstånd som vi kan använda av för att till exempel låta oss se att vi gör en knapp som ska bli grön när man håvrar över den. Det där är en sak som vi lägger i vårat state. Det här är ett visst state som kan inträffa. Den sista kategorin har jag inte riktigt haft med här. Den sista kategorin är inte supervanlig att man använder sig av men det skulle vara kategorin film eh, Låt oss säga att du har ett jultema på din sajt. Då kan du lägga alla saker specifika till jultemat i den där. Om du har ett midsommartema så kan vi ha specifika saker i en midsommartemafil. Så lite beroende på hur du vill skapa olika teman för din sida så lite olika saker kan då finnas i temablocket helt enkelt. Smax är ett väldigt vanligt sätt att använda sig av för att göra CSS-filer. Det finns en del fördelar med det. Tydlighet och struktur till exempel så om du följer de här SMAX principerna så gör det helt enkelt automatiskt att vi får en tydlig struktur i koden. Det blir väldigt mycket lättare att underhålla och att felsöka en sajt gjord med SMAX eh, kontra en så att säga SMAX eller en sida som inte är gjord med SMAX naturligtvis. Du kan återanvända saker och ting. Det blir väldigt skalbart. Exempelvis olika moduler som du har gjort i Smax kan du enkelt återanvända på andra platser på webbsidan och allt för att skapa en väldigt skalbar arkitektur helt enkelt. Och sist men inte minst underhållet av sidan. I och med att du kör på smax modellen så ser du till att separera layout och moduler åt vilket gör att det blir väldigt mycket lättare att göra ändringar och tillägg och så vidare till den här webbplatsen än om du inte hade gjort det. Det finns naturligtvis även lite små eh, nackdelar med att använda SMAX också. Eh, liten inlärningskurva är det för man har fått huvudet runt SMAX-setet att göra saker och ting på. Kan dessutom inflika det också att om du väljer att göra enligt smax så kan det ibland vara lite svårt att veta den här CSS-biten jag skriver borde den landa inom till exempel modules eller layout. Det kan vara lite svårt att veta precis var man ska lägga olika kodstycken ibland. Tycker jag i alla fall i smax Utöver det så skulle jag inte säga att det är så hemskt många stora nackdelar med SMAX. Det är en mycket bra metodik och mycket enkel och trevlig att använda sig av. Men vi kan väl kika på ett litet exempel vad det gäller SMAX. Här har jag gjort en liten HTML CSS kombination och det jag använder i den här är helt enkelt smaks. HTML-delen ser väl ut ungefär som vi hade tänkt oss att det bör se ut men nyheten så att säga kommer i, CSSen. I css I CSS-filen så har jag då separerat ut de här grejerna för att göra det här enligt SMAX-modellen. Jag har en base, jag har en layout, en Module och en state. I base-grejen så lägger jag exempelvis att containern ska vara fullbredd. Under layouten så radar jag upp en drös olika objekt, i det här fallet header, main, sidebar och footer och ser att alla de där ska ha en marginal på sig. Under mina moduler så har jag identifierat att varje post som görs i den här är en modul. Och för posten så ska de här reglerna gälla till exempel lite padding, lite border och lite background color på mina poster. De här posterna ingår i modules-blocket och de lägger jag under modules. Slutligen så vill jag då ha en liten hover effekt på varje post. Varje gång man för muspekaren över posten så vill jag ha en liten effekt på det där. Och eh, den effekten får jag genom att lägga en hover effekt på det hela och eh, vad passar bättre än att lägga den i state. När jag hårar över en pryl så blir det ju naturligtvis ett state som, som uppträder och eh, med det så kan jag då på ett ganska enkelt sätt separera upp mina saker. Vad det gäller exempelvis OCSS, så finns det ju några olika webbsidor att rekommendera men så är det inte riktigt när det handlar om SMAX i min mening. Om du surfar iväg till sidan smax.com så kommer du till Scalable and modular architecture for CSS. På den här sidan så kan man helt enkelt eh, läsa in sig på hur SMAX fungerar. Du kan läsa in dig på till exempel de kategorierna vi har. Base, layout, module, state och themes. Du kan klicka dig för att få reda på vad som bör finnas inom, inom de olika grenarna. Och, eh, Helt enkelt så är det här en ganska bra resurs för att inte säga en väldigt bra resurs. Kan för övrigt nämnas att du kan även ladda ner boken som hör till SMAX. Den finns för nedladdning på den här sidan också så smax.com är en väldigt bra webbresurs man kan använda sig av om man kör på SMAX-modellen för att göra sina webbsidor. Men nu tycker jag nästan det har blivit dags att titta på lite praktiska exempel på det där. Tack!